Summera dagen. Kriget i blåsten. Trög dag. Men kvällen, vilken jävla kväll. Hitta måsjakt, hitta tokiga borrar, PB för max, kilot, 10,70, 10,80. Jag fick dubbel PB, 12,20 och 12,70. Så jävla glad och en håv full med 40 cm borrar. Ja. Det är liksom varje kast smalda bara. Det var, frågan om man får uppleva en sån här kväll igen. Inte här på ett tag. Nej, jag är lycklig. Så jävla häftigt. Bete för dagen helt klart. Lunker City, Swimfish. Och det var upside som gällde idag. Stora beten alltså. Det här var jag lite tveksam till. Jag tyckte den var lite för stor först. Men jävlar, de bara vek ihop den. Jag hade en liten. Mm, då lite mindre Swimmer Ribster. Men den är lika lång i alla fall. Mm. Så det är Lunker City helt klart som var bete för dagen. Japp. King.